Hej och välkomna till Nasdaq Talks. Joakim Bornholt heter jag och jag jobbar som aktieexpert här på Stockholmsbörsen. Idag tänkte jag ta 5-6 minuter av din tid och prata lite grann om just Stockholmsbörsen och vad den gör och vad den har för funktion här i samhället. Och för att göra det så har jag med mig Magnus Billing, vd för Stockholmsbörsen. Välkommen. Tackar så mycket. Ska vi börja med att fråga, vem är du? Vem är Magnus? Ja, det är en jättebra fråga. Jag är då vd för Stockholmsbörsen och jag har varit på börsen i snart 14 år. Har varit vd för börsen i nästan 2 år. Innan dess så var jag chefsjurist för börsen. Och jag har då en juristbakgrund naturligtvis i botten eftersom att jag var chefsjurist. Det är lite kort vem jag är och vad jag gör här. Och nu är du vd för börsen. Vad innebär det? Vad gör man då? Ja, jag har ju förmånen att få träffa väldigt många spännande bolag som kommer till oss för att notera sig och söker kapital och söker tillväxt. Och det är en fantastisk förmån att jobba på ett ställe som börsen då, att få tillhandahålla den här möjligheten för de här bolagen. Men vi har ju också förmånen, vi som jobbar här, att vi får möta väldigt många privatsparare och investerare i en vidare bemärkelse som då söker investeringsobjekt i till exempel de här noterade bolagen. Så den här kombinationen som börsen står för är ju fantastiskt spännande att få vara ansvarig för som börschef. Ja. När man tänker på börsen så tror jag man det känns ganska komplicerat och komplext för många, men kan man på ett enkelt sätt förklara, vad är börsens uppgift? Ja, det är en komplex verksamhet, det är det. Men jag tror att grundfunktionen är relativt enkel. Vår uppgift är ju att utgöra en plattform, en öppen plattform, en transparent plattform som alla har access till givet att man uppfyller vissa villkor som är objektiva då. Och det gäller både de bolag som vill komma till oss för att resa kapital och det gäller de som vill komma hit och investera i våra bolag. Och vi ska vara den här mötesplatsen. Att kunna vara en effektiv plattform för att allokera kapitalet på ett effektivt sätt. Och då är nyckelorden att det ska finnas en hög integritet på det vi gör. Marknaden och aktörerna ska ha stort förtroende för det vi gör. Och det ska vara transparent och det ska vara tillgängligt. Just det. Och det är det som är unikt med börsen. Mm. Stockholmsbörsen ägs ju idag av Nasdaq. Mm. Vilka är Nasdaq? Nasdaq bildades i början på 70-talet. Det är en amerikansk börs från början som utmanade New York-börsen och har gjort så väldigt framgångsrikt och har haft ett fokus på teknikindustrin eller teknologiverksamhet i form av att man har lyckats attrahera stora bolag som Apple, Google och Microsoft. Och det här är lite roligt för att det liknar ju oss här i Sverige relativt mycket eftersom att vi här är unika i den bemärkelsen att vi byggde upp optionsmarknaden med OM och vi har också varit väldigt framgångsrika när det gäller att leverera teknologi från Stockholm ut i hela världen. Så det finns en entreprenörsanda och en innovationskraft i Nasdaq som liknar väldigt mycket det vi har här i Stockholm. Och därför är matchen mellan Nasdaq och OM som numera heter Nasdaq väldigt bra. Spännande. Det var ett bra år 2014. Mycket. Kan man konstatera. Det var en bra kursuppgång, men det var också så att börsen fick in väldigt många nya bolag. Mm. Och det är vi ju väldigt glada för. Hur ser det ut framåt? Vi är positiva inför 2015. Om vi tittar på vår pipe som då är ett verktyg som vi kan mäta intresset för att notera sig, så är det cirka 40 bolag som vi jobbar med där. Och det är en bra pipe också jämfört med hur det såg ut samma period förra året. Och sen tittar man då på hur marknaden ser ut med låga räntenivåer, låg volatilitet i marknaden och fortfarande ett flöde av kapital mot aktier, så tror jag att det finns goda förutsättningar för att 2015 kan bli ett väldigt bra år också. Ja, spännande. Jag tror att många som lyssnar är precis som jag, privatsparare. Vad är våran roll på börsen? Ja, Stockholmsbörsen har ju haft förmånen av att ha en väldigt stark och stor privatsparare kollektiv eller investerarkollektiv. Och det gör att Stockholmsbörsens marknad blir stark, det blir hög kvalitet på den.
Och det här bottnar ju att vi har haft en lång tradition av aktieintresse i Sverige. Plus att privatspararna har varit väldigt duktiga på att ta till sig ny teknologi i form av hur man får access till börsen. Ja. Och det här är vi väldigt måna om och det värnar vi. Och vi, de utgör en väldigt viktig del för hela vår verksamhet. Och jag tror att det är en viktig faktor till att vi idag lyckas attrahera så många spännande och bra bolag. Att vi just har det här privatspararkollektivet som är så pass stort och så pass aktivt. Och sen är det kul också att konstatera att privatspararna ser det du och jag ser när vi tittar på statistiken historiskt. Att börsen som investering, att kunna att investera i aktier på börsen har över 40 år, 30 år, 20 år, 10 år givit en väldigt bra avkastning. Dels relativt andra tillgångsslag men också dels relativt andra marknadsplatser i världen. Just det. Stort tack för den här inblicken i Stockholmsbörsens verksamhet. Tack. Tack så mycket.